Trettonolfira eller trettonolettilometri, sí. Så skriver jag. Låt f av x. Så har vi f av x där. Är lika med 6x, så drar jag med 5. Och g av x, en annan funktion. Den här är linjärfunktion och en annan som är x upphöjt till 2. Och därmed 3x som är andra gradsfunktion. Om vi skulle titta på f av 2. Så har vi a där. F av 2. Så har vi 6 multiplicerar med 2. Så drar jag med 5. Så har vi 12. Så drar jag med 5. Är lika med 7. Har vi b där. G av negativ 3. Så ska vi tänka på den här funktionen. Så har vi 3 upphöjt med negativ 3. I parentes upphöjt till 2. Och därmed 3 multiplicerar med negativ 3. Så har vi 9, det blir positiv 9, så här med 9, så får vi 0. Ska vi titta på C, en annan penna, C då. Då har vi F av 2, så här med G av 2. Vi ska kolla först G av 2, F av 2 vet jag redan, så har jag G av 2, jag kanske räknar här, G av 2. Är 2 upphöjt till 2 och därmed 3 multiplicerar med 2. Så den ger oss 4 och därmed 6. Det blir 10. Så har vi f av 2 är 7. Så tränar g av 2 är 10. Den ger oss negativ 3. Ska titta på d. Ser d till oss. G av B. Så det här med F av B. Vi tittar först på G av B. Då har vi B upphöjt till 2. Och där har vi 3B. Så det här med. Jag sätter in i parentes så att det blir säkrare för min del. Så har vi 6B. Så det här med 5. Så har vi B upphöjt till 2. Och där har vi 3B. Subtraherar med 6b, det är negativ före, så blir det positiv 5. Så har vi b upphöjt till 2, subtraherar med 3b, och därmed 5.